Vi har gjort to fine matcher. Okay matcher, vundet både to i de første to matcher i cupen, så vi har et dårligt lægge inden Sundsvall i morgen. Men vi har respekt. Vi skal spille mod et lag, som ligger i samme division i Allsvenskan, så det er klart, at vi har set, hvad de er bra på, hvad de er så bra på, det forsøger vi at udnytte. Sundsvall, kan jo have chancen at gå videre ved seger mot det? Kan man vente sig et lag, som går full fart fremad? Men vi ved aldrig. Jeg ved, de har jo chancen for at gå videre ved et bra resultat, men jeg ved også, at de to seneste matcher, de har spillet mod Malmø i fjor, der spillede de defensivt, der spillede langt tilbage på planen, spillede på kontra og spillede på faste situationer. Så nu får vi se, hvor de... Jeg forsøger det, jeg titter på deres matcher, de forsøger at spille fodbold bagifrån. Så nu får vi se. Malmö FF har chansen at blive en af de fyra bedste gruppettorna, som altså får hemmaplan i en kvartsfinal. Betyder dette noget for, hur ni agerer i matchen? Blir det mere offensivt? Nej, det vigtigste for York og grabberne i Malmö FF, det er, at vi går videre til næste runde. Så får vi se, hur langt det rækker. Vi har en spelare det snackas mycket om, Kofi Adu. Jag vet att du hänvisar till Daniel Andersson vad gäller honom. Men om man tittar på vad det betyder för truppen. Ni har väldigt mycket centrala mittfältare nu. Nej, men ju fler bra spelare man har, ju bättre är det för en huvudtränare. Så det spelar ingen roll. Är det, att ha så mycket spelare, är det en lyx eller är det ett problem att brottas med? Jag tycker det är en lyx. Hvis man är råk som leder och folk vet varför dina spelare och varför de spelar, så tror jag det blir ett enkelt sätt och det försöker jag göra. Om man tittar två cupmatcher in, vad tycker du av det vi har sett om Malmö FF hittills? Ja, första matchen var lite svår. Mötte ett bra Sirius-lag som spelade en bra fotboll. Mm. Men vi vann ändå. Andra matchen tycker jag att vi var klart bättre än Ängelholm, men låg under 1-0. Mm. Och vann 4-1. Och så det som har varit liksom mitt första jag tänker på, det är att vi har legat underlägget både matcherna och vunnit både två. Och det tycker jag är starkt gjort. Vad som du har saknat vill du se mer av mot Sundsvall? Nej, altså det er jo svårt at sige. Jeg har trænet med grabberne i en halv måned. Jeg tykker, jeg har været nøjt med det meste. Men det er klart, lidt mere lugn og ro, lidt mere bra positioneringer, både det for... jeg har været bra nøjt med aggressiviteten, med indstillingen, med attitude, den har været hjertet nøjt med. Men lidt mere lugn og ro, når man har bolden, det vil jeg tykke om. Kvartsfinalerna lottas på søndag. Finns det något lag, som du helst vil ha, eller något lag, du verkligen vil undvika? Først og fremmest så skal vi jo kvalificere os til kvartsfinal. Og det forsøger vi at gøre i morgen.